Axel, nu var det nog någon som tryckte nödstopp på hissen, för nu gick du inte uppåt ikväll, det måste jag säga. Det var enormt surt på många ställen. Egentligen första gången jag lyfte var faktiskt i andra refrängen när jag lyfte upp melodin en oktav. Då tyckte jag det hände. Men sen på slutet så låg det helt snabbt med den långa tonen. Och för mig som musiker så är det inte... Jag är fortfarande knäckt av förra veckan, och det hoppas jag att folk kommer ihåg, för då knäckte du mig totalt. Förra veckan så berörde du mig väldigt mycket med både sången och ditt framträdande. Det var magiskt bra. Men det här var inte rätt låt för dig. Och precis som Anders säger så var du väldigt, väldigt svajig med sången. Och jag skulle tycka också att du behöver jobba mer på ditt framträdande på scenen genom att äga. Din utstrålning var inte lika bra den här veckan heller. Du kan bättre. Det här blev en övertändning, en jämntjock smet. Och varken det ena eller andra är speciellt intressant av det. Du har två tillgångar, Axel. Och de får aldrig tappa. Det ena är att du har nerver och närvaro när du sjunger väldigt nära publiken. Och det andra är när du sjunger på svenska. För du har väldigt dålig engelska faktiskt, och det märktes tydligt idag, förutom de sura tonerna. Så det här var absolut inte din bästa fredag, måste jag säga. Det var mycket att gå hem och öva på. Inte minst kolla vad du gör med händerna och fötterna när du står på scenen. Tack ska du ha. Tack.